Vad är det här för märklig figur? Vad har änglar med höstens högtider att göra? Hur kommer det sig att vi frossar i kanelbullar? Varför tänder vi ljus på kyrkogården? Vad har FN med höstens traditioner att göra? Hur kommer det sig att vi tigger godis? Vad har den här fågeln med Sveriges traditioner att göra? Varför gör vi ansikten av pumpor? Vad har jamfestival för likhet med Sveriges skördefester? Den här filmen visar när högtider och traditioner i Sverige infaller och hur vi gör när vi firar dem. Men varför gör vi som vi gör? Varför ändras traditionerna? Kommer alla Sveriges högtider och traditioner från Sverige egentligen? Det är inte så lätt att svara på. Vi får ta reda på hur det ligger till.